riktigt om till Finland, känns det också som att ni har liksom publiken greppad och ni är här? Ja, men jag hoppas att vi kan få med oss en finska kamrat. Det skulle vara toppen. Vår assistent Hajo, där. Hon gifte sig här för ett tag sedan och hennes son är en sångare som heter Stormen Brant. Och han sjöng låten Curly Sue på deras bröllop. Och det är fint, va? Mycket vackert. Grattis. Så att så pass omtyckta är ni. Okej, då har vi det etablerat. Och jag tänkte så här. Är ni väldigt miljömedvetna killar? Ja, ganska faktiskt. Ganska miljömedvetna. Bättre missen. För här i den här korgen så har jag klippt ut ett x antal frågor. Från olika delningar, svenska delningar. Så jag tänkte att vi gör så här. Att vi tar en fråga, en av gången. Så får ni klocka en fråga, så får ni läsa frågan och så besvarar ni den. Det finns ett svar med där, men det är bara som referens. Så vi börjar fast med dig, så tar du en fråga, läser om den och besvarar den. Har du någon ovana? Vad fasiken är. Vad svårt att komma på det på en gång så här. Man dricker en öl för mycket någon gång. Men det är till kväll ännu. Ja, det är bra. Varsågod, det är en fråga. Ja, då tar jag nästa. Nu ska du få se. Kolla, jag fick två. Jag tar den här. Vad får dig att skratta? Oj, det är ganska mycket. Nu ser jag ju svaret. Vad den här människan har svarat på. Han är inne på någon skådespelare. Jag är lite grann inne på det också. En höjdarfilm är ju alltid, du vet, det kan man alltid gå igång på. Sen när man har goda vänner omkring sig och liksom, du vet, man har druckit lite för många öl som man just sa, då är det nära till skratt. Det brukar oftast vara. Men kan man då ha bra slutsatsen att ni skrattar så ofta? Du menar eftersom vi dricker mycket öl hela tiden? Ja, jo, det har du rätt i. Hur vill du att andra ska minnas dig? Jag som en glad, snäll, omtänksam galning. Ja, typ så. Okej, så enbart till liksom positiva ordalag. Jag ska inte det här liksom rockmyten på något sätt med det. Nej. Du får vara på scenen då. Ja, det får man. Absolut. En fråga till och till. Okej, då tar vi den. Nu fick jag med halvor. Oj, berätta om er värsta spelning någonsin. Ja, vi har ju faktiskt hunnit med och gjort ett par spelningar. Och nu måste du kanske hjälpa mig. Ja, men det, alltså när det är för mycket folk och för dålig säkerhet. Ja, det är så att folk gör sig illa och klämmer sig mot så man får avbryta spelningen. Har ni gjort det? Har ni avbrytt spelningen? Ja, flera spelningar. Ja, jag har gjort någon i Mora också som slutade riktigt illa. Du vet, små tjejer som tränger sig långt fram och så ingen kravallstaket eller någonting. Och tryck bakifrån så de tippar fram över scenen och du vet, bryter ben och hela. Kaos. Ja, det blir kaos. Det går inte att spela. Ambulanser kommer att hämta folk och sådär. Det är inget roligt. Men vad kan ni göra liksom? Eller vad gör ni egentligen i en sån situation? Ja, vi försöker ju att ber publiken lugna sig. Och snälla backa, annars kommer inte vi kunna fortsätta spelningen. Vi måste avbryta om inte. Men det är ganska svårt. Så kör man någon låt till då. Och sen, så att det är ganska svårt att göra någonting. Men vi brukar försöka om det blir så. Okej, vi ska ta en fråga till härifrån. Sen ska vi leta byta koncept igen. Då ställer jag en fråga till Thomas här. Gör det. Blir tjejer mindre intresserade av dig när du berättar vad du jobbar med? Ja! Nej, tjejer blir mindre intresserade av mig när de ser mitt frodiga skägg. Det är så det brukar vara. Men varför har du skägg då? För att jag har ju en tjej, jag kan ju inte ha flera. Ja, just det, när du är på Sverige. Okej då. Jag vill inte berätta hela sanningen här nu. Det här förstår det är ju lite publiken ja, också. Men kan man då säga att det här liksom är trygghet, skäggen, ja, för dig och framförallt för din tjej då? Ja men precis, hon vill ju att jag ska ha kvar mitt skägg. Det är det som håller dig egentligen, det är som ett kravallstaket på kvinnorna. Precis,
Precis. Det är ja, mycket bra sagt. Jag kunde inte ha sagt det bättre själv. Okej, nu ska vi göra en helt annan grej. Nu får ni konera följande scenario. Ni har hamnat i helvete. Ni är nere i helvete. Där har ni hamnat. Av någon orsak vi kommer att återkomma till. Vilken låt spelas på repeat i ert helvete? Måste bara en enda låt. Ja. Det måste vara båten Anna. Ja, det kan vara båten Anna faktiskt. Det är så? Det gillar ni? Ja, det var väl lite tjatig där ett tag faktiskt. Jag kan räkna upp ganska många, men vi nöjer oss. Okej, så vi kommer aldrig att få se en lite rockigare variant av båten Anna framför det attackerna på sig för ikväll. Nej. Hur är det med barnet då? Vilken maträtt serveras i Takiras helvete? Lever. Det måste vara lever. Vem är chef i helvete? Vad fan kan det vara? Det måste vara... Vem är chef i helvete? Jag kan säga Marcus kommer igår. Nej, jag vet faktiskt. Jag kanske inte har någon chef. Nej, jag vet faktiskt. Nej, du hörde fel. Jag sa inte det. Jag sa någonting annat. Jag tyckte att det var sämre. Vad är det med Marcus Krunegård? Varför nämner alla artister Marcus Krunegård? Ja, men han är väl trevlig. Nej, det är inget ont om Krunegård. Han är bra. Han gör ju sin grej. Det är toppen. Du är toppen. Nej, men för att svara på förra frågan. Kanske, ska vi inte dra till med det så här ganska mesigt och tråkigt som Saddam eller något sånt. Det är ganska... Saddam Hussein. Okej, där. Och sista frågan. Hur har ni hamnat i helvete? Hur vi hamnade? Det var ju du som sa att vi skulle vara där. Ja, men det är jag sa det bara. Ni hamnade där. Ja, vi var oss själva bara. Tack ska ni ha. Kan vi få en varm applåd här? Tack så mycket.